the hardest part of my life is my mother, because it is very difficult for her to come out as my mother. It just breaks my heart. Sorian Keys och Tymur Levci har varit ett par i 5 år. I väntan på att det ska bli lagligt för homosexuella att gifta sig samlade de sina vänner förra året för vad de kallar ett inofficiellt bröllop. Our friend was conducting the ceremony, and then the main moment was when she asked our guests, our friends, if they accept and support our union, and everyone shouted out, yes! And all Ukrainian media call it first gay marriage. And many people in Facebook comments like, but we don't have gay marriage in Ukraine. Oh my god! Men vardagen är tuffare som homosexuell. I ett experiment visade de sin kärlek öppet på stan, något de inte vågar göra annars. Dolda kameror följde efter dem. De attackerades med pepparspray och misshandlades. Polisen la ner utredningen i brist på bevis. It was very like strange and I think afraid, and they said that I was ashamed to the nation, and this is just crazy. Protesterna blev för många och högljudda när monumentet över folkens vänskap skulle täckas med regnbågens färger inför Eurovision Song Contest, så Kievs borgmästare stoppade förvandlingen. Samtidigt anses musiktävlingen vara en seger i sig. So hosting Eurovision this year is a big opportunity for Ukraine and a huge opportunity for LGBT community here to be able to speak about our issues. Idag går de miste om många fördelar som gifta par har. Men även om vardagen skulle underlättas om de fick ingå registrerat partnerskap som kan bli möjligt 2020, är drömmen en helt annan. I hope that at some point very soon we can have children. Or just one. We have a cat. It's fine already. Yeah, and I just want to live a normal life. I don't know. I like fighting, but at some point, you know, I want to just be able to relax and have a good life. Maria Forsblom finns med oss nu från Ukraina. Maria, hur tufft är det att leva som homosexuell i Ukraina? Det är ovanligt att homosexuella visar sin kärlek öppet, och anledningen såg du i inslaget. Risken att utsättas för hot och trakasserier är för stor helt enkelt. Bara dagar innan Eurovision misshandlades en homosexuell svårt här i Ukraina. Men det blir bättre, det går framåt. Sen några år tillbaka så får gayrörelsen en del hjälp av EU som sätter press efter att Ukraina vill närma sig unionen. Idag är det till exempel olagligt att diskriminera hbtq-personer på arbetsplatser. Och förra året så genomfördes den första Pride-paraden utan attacker, vilket ses som en framgång. Du, vad betyder Eurovision för hbtq-rörelsen? Väldigt mycket. Eurovision ses ju som ett av världens största regnbågsevenemang. Och bara här i Kiev under veckan så arrangeras flera hbtq-träffar som ses som en möjlighet att sprida kunskap om bland annat mänskliga rättigheter. Men samtidigt så varnar lokala aktivister, de hbtq-fans som kommer hit till Kiev, att vara försiktiga. Tack så mycket, Maria.